På sommaren så är det lätt att hitta motorentusiaster runt om. För det är sol, det är vackert väder och mycket folk. De visar upp sina fordon, motorcyklar, bilar. Men vad händer på vintern när det är så mörkt som det är nu ikväll? Jag tror att de finns i massa garage runt om. Och vi ska hälsa på ett här ute i Tullstorp. Det blir första avsnittet i vår garageserie. Häng med in! Tjena! Hej, välkommen! Vi har två spår, vi kan köra sex bilar samtidigt. Det blir lite taktik och ja, en känsla av att köra barnracing på riktigt. Varje tisdagskväll samlas ett gäng motorintresserade män i Peter Wernerssons garage och kör bilbana. Och det är en Scalectric och det kommer sig att jag fick detta av min sambo när jag fyllde 50. En liten bana med två viprar som jag tyckte var fina. Och sen byggde jag ut den i lägenheten i stan. Och så tyckte vi det, ja, det verkar roligt detta. Så att när vi byggde detta huset så la vi in banan här. Och sen har vi byggt till den efterhand. Varför gör ni det? För vi tycker det är roligt och ja, och så samlas vi. Vi pratar bilar, alla har ett bilintresse. Vi tittar på tokier, äter bilar och kör bilar. Det är inte lite glöttigt? Jo, mycket glöttigt. Men det gör att man föryngras.